och kanske besöka Krossadero-kompaniet. Kanske. Det är nog 100% ja på den. Jag har inte känt på den. Jag vet faktiskt inte. Jag vet ärligt talat inte om det finns motivationen i mig. Som vanligt i Göteborg så pissregnar det utan dess like. Och vi har några 50 Shades of Grey ute i ungefär vädret som består. Och på någon jävla coronavirus på mitt jobb så mina ögon känns som de brinner. Antagligen ögoninfektion på väg. Jävligt kul faktiskt. Jävligt gött att MC-mässan är över. Va? Jo, det är gött. Det är kul MC-mässan är, men det är fan kul när skiten är över också för den delen. Det är inte så kul med barn. Nej, det är fan mycket barn alltså. Ja, det är jobbigt med alla människor och ljud och grejer och allt. Så länge, så många dagar typ. Alltså stå 10 timmar av ett konstant brummande med människor som frågar miljoner grejer och inte kan lyssna på de enklaste sakerna man försöker förklara. Det är lite halvjobbigt. Jag vill bara ge en stor applåd till körskolelärare och fröknar och alla andra människor där ute som jobbar med sånt där dagligen, som har tålamod som en ängel. Det är fan tufft alltså. Ja, så att vi får se idag. Det kanske blir lite durokörning. Annars får ni se när Maria kör och jag står vid sidlinjen då och hejar på. Peace! I do not like you. I röven. Kör upp i röven. Det är polis. En vecka utan hoj, det var en länge, det är rekord. Sämsta vägen. Det var verkligen sämsta vägen. Nej, nej. Oj då. Vad är det? Kraken ner. Fuck. Son of a bitch. Jävla tvåtaktskrökar. Vem fan kom på det? Det är riktigt jävla fanskap var det. Jävlar vad halt! Ja? Väldigt halt! Jävla soppig. Jag har så mycket grönt. Grönt är ju asnice. Kommer vi in och stör dem precis innan de stänger. Sluta. Avsluta inte mina meningar. Get out of my brain. Den billigaste äckelandsagen vi kan hitta. Undrar just det. Fan fett. Fan vad fett.
Hästarna ser jävla hondiga ut. Hello, goggles. I need them in my life. Jag behöver du i ditt life. Yes, teal. I need more teal. More teal. Ett och två som hittat, för fan. Köp tre. Ja. Shopping. Ska vi handla lite mat? Fan vad fajsen. Mat. Det är så jävla kallt. Mat. Så jävla butt. Butt. Vad vill du ha då? Nej. Nej. Nej, nice. Time out. Food, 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 food. Food! Thaimat! Ah, mina ögon! Nooo! Det är så jävla